Jag heter Anna Hegerstrand. I mitt jobb som journalist för flera av Sveriges största tidningar har jag genom åren intervjuat hundratals kända och okända människor. Det är inspirerande att få höra och lära sig av andras livserfarenheter. Livshjulet är ett enkelt och visuellt hjälpmedel jag ofta använder mig av. Det avslöjar hur det står till med 8 viktiga områden i livet, som kärlek, relationer och hälsa. I den här serien möter jag kända svenskar och vi låter livshjulet styra vårt samtal om den viktiga men svåra konsten att finna balans i livet. Cissi Wallin är 30 år gammal, mediaprofil och en av våra största bloggare. Varje vecka besöker nästan 50 000 hennes blogg på mama.nu, där hon skriver öppet och ärligt om livet som nybliven mamma till sonen Helmer. Välkommen till lördagssamtalet. I den här intervjuserien träffar jag 8 kända svenskar för att prata om livet och hur det står till med balansen i alla olika delar av livet. Idag säger jag välkommen till Cissi Wallin. Hallå, tack. Hej. Snälla. Du, vi träffades ju för första gången för 1,5 år sedan och du var nyförlovad med din sambo Linus och du mådde riktigt bra den dagen. Ja, det var en bra dag. Ja, hur det var sommar, är det idag? Kommer jag ihåg. Vad sa du, förlåt? Hur är det idag? Idag är jag väldigt trött. Jag har ju en 6-veckors bebis hemma och de brukar ju gilla att hålla en vaken när man själv... De brukar gilla att vara vakna när man själv vill sova. Mm. Men jag är lycklig på ett annat djupare plan, tror jag, än vad jag var då. Vad härligt, det ska vi prata mer om, såklart. Och ett verktyg jag gillar att använda mig av när jag intervjuar mina gäster, det är livshjulet. Och det är ett redskap som används inom personlig utveckling. Och med det delar du in livet i 8 olika livsområden. Och kan vi ge alla de här områdena lite tid och energi så tror jag att vi håller oss i balans och därmed mår riktigt bra. Cissi, idag ska du få sätta betyg på dina olika livsområden. Mm. Och du ska få göra det genom att använda det här hjulet. Och sen ska du få berätta varför du har satt ditt betyg. Mm, spännande. Vi ska prata om familj och vänner till att börja med. Och här är visaren. Så får du snurra fram det betyget som du tycker stämmer in på hur den delen känns idag. Ja, så här tänker jag. Mm, oj, en 9. En 9. Ja. Ska jag lägga tillbaka den på bordet? Ja. Du tar den. Yes. Ja, men jag tror att jag har taggat ner lite. Och förr var det så viktigt att ha så här väldigt många kompisar och vara social dygnet runt. Telefonboken var full med spännande personer. Alltså, du vet, man känner någonstans att man skapar en social stress. Mm. Familjen har ju blivit väldigt viktig, framförallt som man själv fick en liten familj. Och jag tror, i och med att det kommer in barn i bilden, det behöver inte vara så, men i vårt fall, i och med att det kommer in barn så sväljer man mycket stolthet och sån här gammalt groll som har varit i släkten, familjen. Ja, den var sur på den för det. Det betyder inte så mycket längre. Plötsligt så är det som att man mer liksom tolererar varandras olikheter för att familjen är ändå viktigast på något sätt. Och familjen kan ju vara vännerna också, så den krets man har, den trygghet man har kring sig. Mm. Och så du menar att din lilla son, lilla Helmer, har blivit ett band som har knutit samman din familj då? Absolut, det tycker jag. Jag har ju min familj på min biologiska sida då, mina föräldrar och syskon och så. Sen så har jag ju min mans familj nu som också är min familj. Han har ju 3 syskon och en mamma och pappa och farmor och farfar. Så att man är liksom en... Det blir väldigt stora sammankomster. På jul tror jag vi var och åkte till en herrgård och firade. Liksom tog in på hotell där. Och vi var ju så här 20 pers liksom. Ja, som bara var familjen. Hur är det att vara mamma? Den frågan får man ju ganska ofta. Och man önskar att jag hade någon sån där. Så här är det. Men det är fortfarande väldigt nytt. Det är fortfarande sjukt omvälvande. Men också ganska så här. Det känns ganska självklart. Jag trodde det skulle vara så här, nu har jag en bebis här. Nu kommer allting vara helt annorlunda. Och alla har ju, många ska jag säga, har sagt att ditt liv kommer bli. Du kommer vänta bara. Fast jag tycker ändå att jag har lyckats hittills. Nu har jag ju bara 6 veckor. Men så här. Det är klart det förändrar livet, men det förändrar ju inte mig i grunden som människa, tror jag. Utan det ger lite andra förutsättningar, men jag tycker det är ganska soft att vara morsa.
Så får jag äta upp det sen om några månader kanske. Men just nu tycker jag det är ganska... Det är väldigt mysigt och härligt och jobbigt. Men ingen jätteskillnad från hur jag levde innan faktiskt. Nej. Det låter kanske konstigt, men vi tar med honom ganska mycket. Inte så här ut på fest, på krogen liksom så. Men han får redan nu vänja sig vid andra människor och vara med i sociala sammanhang och så. Upplever du att det är väldigt mycket krav på hur man ska vara som mamma och... mammagrupper och sådär. Är du med i någon mammagrupp? Nej, det är jag inte. Och jag tycker absolut det är mycket krav. Och sen kan man säga så här, alla får göra som de vill. Det tycker ju folk är väldigt kul att säga. Det är en perfekt värld. Ja, men så funkar det ju inte rent liksom, konkret, praktiskt. Jag har inget behov av mammagrupp än så länge. För att jag har så... Min blogg som vi säkert kommer prata mer om sen. Mm. Jag har så bra kontakt med mina läsare. Och snackar om, ja men idag skriver jag ett inlägg om så här. Min son kräks väldigt mycket, för de gör det i början, de har så här, inte riktigt, allting är inte i fas liksom, i matstrupen och så. Mm. Och då får jag jättemycket bra inputs och sånt som man skulle kunna sitta i mammagrupp och prata om, prata liksom via min digital mammagrupp. Och jag kan tycka det är rätt skönt att inte behöva sitta så här face to face med massa människor. Sen har jag ju snackat om att starta en egen liten mammagrupp med bara ett litet gäng som kanske är lite mer knas i huvudet som jag är. Får du sova någonting? Nej, inte så mycket. Nej, men det är på något märkligt sätt så lyckas man få ihop liksom, dygnen. Man är skittrött. Vissa dagar är det sådär som man står. Liksom, och jag ammar ju lite grann så här, på kvällarna framförallt. Och nätterna. Jag försökte amma en toarulle för några veckor sedan. Jag var så trött. Du var så trött. Alltså jag trodde att det var mitt barn, men det var för man har så här man har papper överallt för att han kräks, som man är bara så här. Så jag liksom tar den här, jag tror man hushållspappersrulle och bara sug då. Ja, och plus att så här, gå upp och man hittar så här sin plånbok i kylskåpet och så. Så att man är lite trött, men det är lite, man går runt i den här, det är som att vara lite full, salongsberusad, och folk tycker att det är helt okej. Okay. Ja, du har ju en bebis, du kan vara lite snurrig. Och du har ju en spännande boendesituation. Mm. Det är lite New York och det är lite Stockholm. Mm. Och nu skulle jag vilja ha ett betyg på hur det känns just här och nu. För nu bor ni ju ändå hemma i Stockholm. Nu bor vi i Stockholm. Ja. Eller nu. Hemma i Stockholm. Det kanske är hemma i New York också. Men nu kan jag hemma på båda ställena. Nu måste jag ju vara lite så skryt idag och göra en tia. Ja, jag förstår det helt. Du har varit hemma hos mig. Ja, jag var hemma hos dig i Stockholm. Jag hade planerat att komma hem till dig i New York, men då var ju du i Stockholm. Just det, men vi gick om varandra. Men du får komma sen. Ja. Du får komma tillbaka i höst, skriver vi dit. Ja, alltså jag har ju gått igenom den här boendeskarusellen som väldigt många som flyttar till Stockholm gör. Om man är från någon annanstans och inte har så här rika föräldrar eller stått i bostadskö i 100 år. Utan jag har liksom hattat runt bland X antal konstiga svartkontrakt och bott. Alltså det var så konstigt. Så att... Hur länge har du bott i Stockholm? 10 år. Och du flyttade hit från hemstaden Uddevalla? Jag var i Göteborg en sväng, men det var mest liksom. Mm. Uddevalla kan man ju få lägenhet om man vill, men det finns ju inga jobb. Alltså vad ska jag göra där, kände jag. Så att jag tror jag hade flyttat 7 gånger på 2 år. Första perioden jag var här. Mm. Sen så jobbade jag väldigt mycket, hade kunde spara lite pengar och till slut ta ett lån då och köpa en lägenhet. Men det var ju efter 7 år i Stockholm. Men nu bor du flyttade in till Linus. Ja, det var ju så här livets, man har ju alltid timing något. Men jag hade köpt en lägenhet 2012 och sa jag ska vara singel, jag ska ha min singellya på jättemysig lägenhet med balkong och så här på Söder. Och den hann jag knappt bo i, så träffade jag ju honom av en slump. Så att jag hyrde ut den, eller det blev att vi hängde mest hemma hos honom för han hade mer, han är större och min var fortfarande inte riktigt möblerad och sådär. Så att jag hyrde ut den och sen så blev det att jag aldrig liksom bodde där, så jag sålde den 2 år senare. Och så har ni en lägenhet i New York också? Vi har faktiskt inte en specifik, vi har haft det, men vi kände att vi ville vara lite mer flexibla. Så att vi hyr någonting. Vi har aldrig ägt någonting där än, för dollarn är så jäkla dyr nu. Men vi har haft lite mer permanenta boenden. Men nu ska vi hyra ett nytt ställe när vi åker dit nästa gång. Augusti-september någon gång. Och är planen att ni ska bo i New York då? Ja, vi får se. Vi är där några månader och sen åker vi hem. Och så kan vi är lite sådär... Lite hala på den fronten. Många blir såhär, men nu får ni ta och bestämma er. Ska ni bo här? Nej, jag kommer aldrig släppa New York. Nej. Det låter kanske konstigt att en stad som är så pass stor och bullrig och allting kan vara som ett andningshål, men för mig är det verkligen det. Att komma till New York är så här, skönt,
fått en fri... Alltså det är sån annan atmosfär. Klyschigt, men sant. Jag gillar Stockholm, jag gillar New York på ett annat sätt bättre. Och jobb och karriär, det är en av mina favoritdelar i livshjulet. Och jag tror att vi jobbar lite lika, du och jag. Ja. Så vi är båda frilans och journalister och bloggar. Man får vara lite kreativ. Det blir 8. Nu mitt i mammaledigheten. Ja. Det hade säkert blivit högre annars. Men på ett sätt så är det ju bara en 8, kan jag säga, för att frilanslivet kan vara ganska tufft. Det vet alla som är eller har varit där. Frilansuppdragen blir mer och mer konstiga. Det är ganska knöligt med... Samhället ligger lite efter vad gäller bolån, kontakt med myndigheter, sjukskrivning, a-kassa. Allt det där är liksom jätteknöligt när du är egenföretagare. Mm. För att det är som att vi inte... Samhället är liksom inte anpassat efter att människor ska driva sina egna verksamheter riktigt ännu. Jättekonstigt. Ja, och det är väldigt många... Jag kanske inte hade velat det egentligen. Nu har det blivit så. Jag trivs väldigt bra med att ha ett eget aktiebolag. Men det finns ju inga jobb. Det finns inga anställningar inom vår bransch. Så att ska du kunna göra någonting överhuvudtaget så måste du vara egenföretagare. Kunna fakturera. Och det kan jag känna är lite så här... Jag trivs med det, men man kan sakna den tryggheten att gå till en arbetsplats. Det är väldigt dubbelt för mig. Jag vet inte om det är så för dig också, Anna, men... Jag kan känna mig väldigt ensam i mitt jobb. Men när jag väl sitter på kontor så är jag så här, jag hatar de här människorna. Jag hatar människor. Jag vill sitta själv. Mm. Nej, jag håller med. Så att, det är ett väldigt tungt ansvar som vilar på ens axlar. Men samtidigt känner man sig fastlåst när man väl sitter på en arbetsplats. Exakt. Man vill ha kakan och så. Ja. Äta kakan. Så att en 8. För jag har väldigt kul också. Jag har väldigt kreativ frihet. Jag gör roliga saker. Jag får göra roliga poddar. Gör sånt här. Där finns jobb där jag blir intervjuad. Men skriva, ha jättemycket folk som läser min blogg. Skriva krönikor i Sveriges största tidning. Alltså jag har verkligen ingenting att klaga på. Men jag tycker den här synen på egenföretagare ur liksom en politisk och även samhällelig synpunkt är väldigt konstig. Vad är det du jobbar med? Vad är det huvudsakliga i din verksamhet nu? Nu har jag jobbat med PR-kommunikation i New York och det ligger lite på is. Vi hade en väldigt aktiv vår med en uppstartningsfas med en byrå, eller vad ska man säga, mer som ett kreativt kollektiv kan man säga. Just det. Men nu har det blivit mer i Sverige då frilansuppdrag. Jag skriver för Metro varannan vecka. Jag har min blogg som är liksom mer som att driva en... Min blogg är inte så mycket, nu sitter jag och fikar, utan det är att jag skriver debatterande texter och nästan som reportage ibland. Artiklar. Och då tar det lite tid. Man ska göra lite research och man ska få ihop det där och berätta sin historia. Så det kanske jag gör 3 bloggposter om dagen. Det tar ju lite tid. Ja, och du bloggar ju på mamma.nu. Och din blogg har ju ganska snabbt efter att du la upp den på mamma blivit en av Sveriges största. Vad får du för feedback? För du är väldigt transparent i din blogg och visar ansiktet på Helmer och sådär. Det är ju 2 delar vad jag har förstått. Att nej, jag ska inte visa mitt barn, eller jo, det är okej att visa mitt barn. Alltså för mig har det handlat om, jag kan inte tänka så här, nu ska jag skriva för massa. Nu ska jag vara den här personen som folk tycker om eller inte tycker om. Utan det handlar mycket om att bara, det är ren egen terapi egentligen. Ja. Och sen kan man ju tänka lite så här, vad som funkar och vad som folk brukar gå igång på. Så här, det här är ett ämne som kan väcka mycket känslor eller få in mycket. När jag var på Radio 1 så hade jag ett eget radioprogram där i 2,5 år. Så det var ju mycket så här, man har en frågeställning och sen så ställer man frågan till de som lyssnar eller läser. Vad tycker du? Ja. Och bara liksom få det. Och jag läser alla kommentarer. Jag kan inte svara på allting. Men det är jättehäftigt att få sitta liksom och läsa hur andra tycker och tänker. För att vi ska må bra och kunna prestera på jobbet och tjäna massa pengar och grejer så behöver vi också fritid för att balansera upp allt det här. Och hur mycket fritid har man egentligen som nybliven mamma? Då får vi snurra här, tror jag. Snurrar vi neråt. Ja, det blir nog 4 då. Ja, en 4. Alltså jag har aldrig varit så här stort. Jag har aldrig varit en människa som har delat så mycket, skilt så mycket på fritid och jobb. Så här, nu är klockan 5, då är det fritid. Utan jag har alltid velat jobba med saker som jag brinner så mycket för att inte göra någonting. Att
jag sitter kvar än fast det är fredag kväll och andra går ut på en AV. Mm. Jag kan tycka liksom att det är roligare att sitta på ett kontor med roliga människor, om det nu är så, frilanskontor eller projekta med någonting, än att just gå på en fredags AV. Tycker jag tar en AV en annan dag, för jag brinner väldigt mycket för det jag gör, och jag, när man jobbar med det jag gör också, berätta historier, så tar man ju aldrig riktigt ledigt. Man är ju hela tiden så här. Vad kan jag? Så man snappar upp saker om man är en betraktare på ett sätt. Mm. Så att fritid för mig är, jag har aldrig skilt så mycket på det. Att så här, nu är klockan 5 som sagt, nu ska jag gå hem och sjunga i min kör, eller nu ska jag gå och spela hockey. Och det är väl jättekul att folk kollar på med det, men jag, nej, jag är inte intresserad av det. Fritid för mig är liksom familjetid och vänner. Käka god mat, resa. Och när Helmer sover, för han sover ju några gånger om dagen. Då sover jag också. Ja, då sover du. Då är inte du som ska städa och hinna med allt. Jo, det gör man ju också. Man försöker, men man sänker ju kraven väldigt mycket. Alltså, i början var jag så här, jag ska hinna göra det, du vet. Nu kan jag liksom göra en hårinpackning och skriva den här texten. Nej, glöm det. Men man måste ju ändå ha tid att göra grejer annat än att bara ta hand om ett barn. Även fast man är nybliven förälder. Så man blir väldigt bra på att göra saker samtidigt. Mm. Man kan liksom borsta tänderna, byta en blöja och skicka ett mejl samtidigt, typ. Hinner med 3 gånger så mycket som du gjorde innan. Ja, man är väldigt effektiv. Och man förstår hur mycket tid man har slöat bort innan. På kväll, alltså när man har, så att säga, ligger i soffan på kvällen. Det gör man också, men det blir lite kortare nu. Och man kanske värderar det på ett annat sätt. Mm. Vad är det som du känner får, att du får göra störst avkall på sen du fick barn? Eller känner du att du får göra avkall på någonting? Nej, alltså jag tror att fritid hade fått ett ganska lågt betyg innan också. För jag har inte liksom, det låter kanske konstigt, men jag har inte det behovet av den här regelrätta liksom, nu ska jag verkligen göra fritidsintresse-grejer. Nej. Jag hittar de andningshålen ändå i min vardag. Det kan vara så här, jag har en halvtimme och sitta bara själv på ett café och läsa en tidning. Det kan vara så här, det är jätteskön fritid för mig. Än att ha 2 dagar när jag ska hålla på med någon, jag vet inte, något projekt, fritidsprojekt. Så jag tror man, för mig är inte det så att jag har behövt göra avkall på särskilt mycket. Ens ego, fast det har ju varit bra. Ja. Jag hinner inte reflektera och grubbla så mycket, överanalysera så mycket. Utan nu är det mer, han tar ju den tiden liksom. Har du gjort det mycket, grubblat? Ja, och gud, jag är expert på det. Så att nu blir det mer att man live and let live, som man säger. Mm. Man kanske tänker på någonting, bara, undrar vad andra tycker om mig. Det kan jag säga släpper, har jag släppt sjukt mycket. Helt genuint så här. Skiter fullständigt i om det är någon jag bryr mig om, så klart att jag vill att den människan ska tycka om mig. Jag tycker att jag är en bra person. Men någon random, någon främling så här. Ah, jag tycker du verkar osympatisk. Ja, tråkigt för dig. För jag vet att jag inte är det. Du är inte så ängslig längre? Nej. Vad skönt. Ja, det kanske kommer tillbaka. Men just nu är jag inte det. Ja, sammanfattningsvis nu då. Nu har vi pratat om de olika delarna i ditt livshjul. Och många fick ju väldigt högt betyg. Mm. Mm, känner du dig balanserad? Ja, men faktiskt. Hyfsat. Så jag är... Ja, jag tror att jag har blivit bättre på att inte jaga min egen svans. Utan vara lite bättre på att uppskatta det man har. Faktiskt. Det har varit nyttigt för dig att bli mamma också. Ja, det har varit nyttigt på många sätt. Är nyttigt. Mm. Och på lifebutiken.se kan du se Cissi prata om fler av de här olika livsområdena. Tusen tack för idag, Cissi. Tack snälla för att vi kom hit.